Så jag upp med fötterna. Sitter på världens oskönaste stol. Du kan ju inte relatera för att jag var ju så generös och gav den gravida kvinnan. Ja, du gav mig den sköna stolen. Vad snällt. Ja, men då kör vi. Ja. Det här är, det rullar, det spelar in. Ja, då måste jag dubbelchecka, fast jag dubbelcheckade för 5 sekunder sedan. Det är så tråkigt om man inte får det på band. Ja, verkligen. Ja, men det rullar, det siffror där. Och sen så brukar jag kolla det 10 gånger under. Vi har ju faktiskt lyckats inom citationstecken att spela in några gånger. Och så har det inte blivit något. Det är lite som att ligga med 3 kondomer alltså, när man vill bli gravid. Det är ju alltid med tekniker, det är ju alltid en sån här gamble. Varje gång jag sätter mig vid datorn för att titta på minneskortet, då har jag ju liksom i bakhuvudet att ibland går det faktiskt fel, även om man har gjort allt rätt. Ah. Så ibland så är det något som fuckar upp. Så är det. Inte varit så håll tummen att det här funkar. Allt så är det. Är istoppat som det ska. Ja, men vi kör. Det här är ett bonusavsnitt av Pentricket. Det får bara du höra som är Patreon. Jag kan inte säga Patreon. Jag kan fortfarande inte uttala det som en väldigt gammal människa. Nej, men du betalar då ungefär 40 spänn i månaden och för det så får du, förutom våra vanliga avsnitt som alla får, så får du 2 bonusavsnitt på ungefär 20 minuter. Och det är ämnen som framförallt vi kanske inte känner håller för ett helt avsnitt eller som vi bara liksom vill slänga ut snabbt och som är lite mer aktuellt och koncist än vanligt. Och ett ämne som många har mejlat om, eller det har ju liksom varit oundvikligt de senaste dagarna, är ju det här med män som kommer undan med att göra satir eller så kallad humor, konst om jävligt vidriga, kränkande saker och att då bli försvarade av ganska många för att de gör det. Och ett exempel har ju, det har liksom kommit upp nu fast den här låten är flera år gammal, men det är ju så saker får så här, går i cykler på internet och får nytt liv och så. Det är en kille som heter Anton Magnusson som kallar sig Mr. Cool, som är komiker, artist, vet jag inte om han kallar sig själv, men någon slags satiriker, sociala medieprofil. Jag har ju alltså träffat den här Anton, för jag håller ju på med stand-up, eller har gjort i alla fall. Och han är ju så här en vanlig skånsk dude. Jag har varken, alltså han har inga horn i pannan liksom. Jag har ingen direkt uppfattning om honom förutom att han är som de flesta andra manliga komiker. Väldigt självcentrerad och ja, lite kuffig, så. Men han har ju då ett alter ego som kallar sig för Mr. Cool, som jobbar mycket med en kille som heter Simon Gärdenfors. Om ni vet vem det är, han är serietecknare, så här random. Har gjort lite grejer för SVT tror jag. Det här, så bara ni får en bakgrundshistoria, det här komikergänget, de är nästan skåningar allihop. Killar, de är liksom ett litet tajt gäng från typ Malmö-trakten som hänger ihop. Som gör väldigt rå... ja, men hela deras humor-approach är liksom väldigt provokativ och rå och grov. Och devisen är väl ungefär som att man ska kunna skämta om allt. Allt liksom är satir. Man ska inte riktigt veta, är de allvarliga nu eller driver de bara. De har väldigt mycket manliga fans. En del tjejer också, men väldigt mycket unga killar som tycker det här är svinkul. Och mycket av Anton Magnusson och Simon Gärdenfors humor går ut på att ja, men de har släppt en låt som handlar om att man ska våldta bebisar till exempel. Och ja, men väldigt detaljerat liksom, hur grova sexuella övergrepp ska gå till och att man ska heja på det. De har varit delar i såna här stand-up rap battles som är liksom att man improviserar live inför publik där man häcklar varann som en jätterå form av roasting. Där det finns på YouTube, ni får söka på det, men där till exempel Anton Magnusson står mitt emot en annan kille som jag inte vet om det och säger att så här, jag hoppas din flickvän blir våldtagen, att hon aldrig kommer över det, och så står det en massa snubbar i publiken och bara så är typ deras grej. Och Elaine Eksvärd som jobbar väldigt mycket mot sexuella övergrepp på barn, hon har själv varit utsatt av sin pappa när hon var liten, hon tog upp det här för någon vecka sedan nu, just om den här låten, alltså varför får den ligga kvar, för den liksom har, jag vet inte eller i talande stund om den ligger kvar på Spotify, men den har gjort det i alla fall till väldigt nyligen, tills folk började massanmäla. Hans inlägg på Facebook, den här Anton, ligger kvar, alltså hans grova texter om vad han vill göra med kvinnor och barn, väldigt sadistiskt, grovt, sexuellt våld
våld som då hans karaktär säger att han vill göra ligger liksom kvar. Och då var vi många som reagerade på det och var så här, varför är det här, för det första, varför finns det kvar när så mycket som feminister skriver, typ det räcker att du skriver så här, jag hatar män, så får du ditt konto avstängt i 30 dagar. Jag har bara blockat så jävla många gånger 30 dagar bara för att jag typ sagt någonting negativt om män som grupp. Ja, du har inte ens sagt jag hatar män. Du har sagt... Jo, vid ett tillfälle gjorde jag det, men vid andra tillfällen... Ja, men när du har blivit avstängd, det har inte behövt så mycket. Nej, inte ens så mycket, utan så här, ja, men män är ju... Alltså jag kan bara skriva så här, män begår väldigt mycket våldsbrott, och det är ett problem. Alltså att jag skriver, kanske är lite raljant ton, men liksom, skriver man någonting negativt om män så blir man liksom bortblockad. Och jag blir verkligen blockad 30 dagar, inte en dag eller liksom en vecka, utan 30 dagar varje gång. Mm. Och det är så här, då vet man vilka som sitter. Facebook och Instagram är ju samma företag. Det är Facebook som äger Instagram. Då undrar man lite så här, vad är det för personer som sitter och modererar och har liksom den uppgiften att censurera? Men. Ja, antagligen. Men texter om hur man vill skända och våldta små barn och kvinnor och skära av de blygdläpparna och allt möjligt och hoppas du blir gravid så att du får göra abort och sen äta upp fostret. Jag kan inte citera, men det är liksom så jävla bizarrt. Och det här kallas ju då humor. Varför vi ska prata, vi ska inte prata om just det här, men vi ska prata om generellt. För det som hände var bland annat jag också och Elaine och Mia Skäringer och några till gick ut liksom och verkligen så här, vad är det som händer? Hur kan det här få finnas liksom publikt på nätet? Hur kan det här få finnas på stora sociala plattformar? Det var att vi fick väldigt mycket hat och även hot från alla möjliga människor som tycker att det här är jättekul. Och jag får ju hot varje, inte varje dag, men varje vecka. Jag får dödshot, det får du också. Folk som ringer till oss och flåsar och liksom allt möjligt och hotar. Och att den här Anton Magnusson, a.k.a. Mr. Cool, får dödshot, det är ändå ingenting som jag står bakom. Men jag till exempel blir ändå anklagad för att han får dödshot. Så poängen här är att så här, om man som kvinna kritiserar män som då gör konst. Vi kan ju ta exemplet också med han Dan Park. Vet du vem det är? Ja. Vill du förklara lite kort vem han är om man inte vet? Så bra kan det. Jag vet att han har twittrat obehagligt till mig ett par gånger. Men han är ju själv en konstnär som liksom gör konst som är väldigt rasistisk helt enkelt. Islamofob och rasistisk, använder N-ordet och så vidare. En ganska obehaglig människa. Och ja, det är ju konst. Men jag har ganska radikala åsikter om det här om man ska prata om i våra kretsar. Jag vet inte om jag ska dra dem nu medan du googlar. Eller? Nej, men jag ska bara säga vem Dan Park är så att man vet. Dan Fredrik Park ursprungligen, bla bla, där kan man läsa på kväll. Gatukonstnär som upprepade gånger har dömts för hets mot folkgrupp. Precis. Han har ju då... ja, som ni får gå in och läsa, han har gjort jättemycket. Han har ritat hakkors utanför judiska församlingen i Malmö. Han har satt upp affischer på en person från Afrosvenskarnas riksförbund iförd halsboja med texten "Vår en ordet slav", då fast du skrivit "är bortsprungen". Han har gjort jättevidriga saker. Och ändå så, det är klart att de flesta människor tycker att han är dum i huvudet, men han har ändå en klick. Alltså det här grova, provokativa, totalt gränslösa liksom inom citationstecken konstnärliga uttrycket försvaras ju framförallt när det är män som gör det. Om det så är liksom Stig Larsson, alltså inte den döda utan den levande Stig med bara i, som skriver essäer, böcker om hur han liksom vill ligga med hur 13-åriga flickors fittor smakar bäst och så. Det finns ändå x antal, framförallt andra män, som liksom bara försvarar det här med att det är konst. Det är yttrandefrihet. Ni är bara lättkränkta. Ni har ingen humor, censur och så vidare. Men vad skulle du säga? Oh, jag har så jävla mycket att säga om alla de här grejerna. Först vill jag börja med just det här med konst. Eller först vill jag börja med att... Nej, vi börjar med konsten. Jag tycker också att konst är konst. Och oavsett hur provokativ eller vidrig eller ful eller äcklig eller liksom sjuk den är, så ska den ska inte liksom styras, för konst kommer inifrån konstnären. Alltså det här är ett ämne som man måste liksom grotta ner sig lite, men så här, kortfattat är det så. Jag har också fått kritik för saker jag målar och så här, men kan inte du måla på ett annat sätt, för att det här är, upplever jag som kränkande, därför att bla bla. Du målar ju dig själv som ammar när du röker. Ja, men jag har fått kritik framförallt för den här tal med där jag mänsar, för att jag har fyra armar och jag är inspirerad av gudinnan Kali bland annat. Och så här, att du vet, många bollar i luften och så vidare. Och det är så här, men jag har fått brev från liksom personer med tolkning
religionsföreträde som har så här, som har fyra armar. Nej. Nej, men som till exempel hinduer och sånt där som upplever det kränkande att jag använder, att jag låter Kali inspirera mig. Nu har jag inte målat Kali och jag kan förstå den kritiken, samtidigt som jag alltid har svarat att konsten är fri. Men att konsten är fri innebär, alltså det innebär till exempel inte ett att den ska få finnas överallt. Att den så här, det innebär inte, det är inte censur om museer inte tar in den typen av konst, eller om jag inte får sälja den konsten på en marknad, eller alltså att publiken, samhället har en rätt att tacka nej till min konst. Nej tack, den är äcklig, den är vidrig. Men sen också två, att gömma sig bakom konsten för att, och det här vill jag så här återkomma till Dan Park och Anton då, att jag skulle inte jämföra dem, därför att Anton upplever jag, grejen är att jag har inte koll på honom överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt vad det handlar om, vem fan Mr. Cool är, hur han, vad han har tänkt sig med den karaktären, alltså vad tankegångarna går i Antons huvud. Han kanske har så här, för mig är det som någon så här väldigt dålig samhällskritik som har levererats jättekonstigt och bara blivit fel, för att grejen är att hans texter tilltalar ju inte de människor som är intellektuella och kan förstå satir, utan den, de som man, du får hot av och liksom massa, ja, men det är ju såhär små grabbar i Svedala liksom, ja, som på riktigt som tycker att det är kul, och då har den här samhällskritiken, ja, men den här samhällskritiken då som Anton vill leverera, jag kan förstå att han, jag tror inte att han är en dålig människa. Nej, det är han säkert inte. Och han kanske har en liksom politisk tanke bakom, men det slår fel när publiken han tilltalar är publiken som han kanske egentligen, som egentligen borde förstå, alltså som han borde nå till på ett annat sätt, om du förstår vad jag menar. Men grejen är att man kan inte jämföra, för Dan Park, det han gör, det är inte konst. Visst, vissa grejer är väl konst, men att utsätta människor för hatbrott, alltså att rita en jävla svastika på judarnas, liksom, där det befinner sig judar, eller sätta upp bilder på en person som är afrosvensk och liksom skriva kränkande till mig. Det är liksom, det kan, man kan inte gömma sig bakom konsten då, när man faktiskt på riktigt ger sig efter människor. Mm. Om han sitter hemma på sin lilla låda liksom, och målar hakkors efter hakkors på en duk, det är helt okej. Okay. Det får man göra. Han får måla mördade människor också. Man kan inte, för jag fick ju så här frågan, men hade du tyckt att det var okej okay om någon liksom målade mördade kvinnor? Ja, Frida Kahlo gjorde det bland annat. Mm. Alltså det beror helt på hur konsten, börjar man sätta så här gränser, då kommer det drabba också människor som har så kallat tolkningsföreträde, som kanske behöver berätta sin historia till exempel. Jag är väldigt dåligt insatt. Jag vet ju såklart vem Frida Kahlo var, vad hon gjorde, men rätta mig om jag har fel, men hon gjorde väl liksom 95% självporträtt, där hon mest, ja, målade sig själv i olika liksom, vad säger, mer ganska mindre absurda ja, situationer. Precis. Hon målade också en knivmördad kvinna bland annat och liksom liknande. Jag menar, hon kommer från Mexiko och det är mycket våld nere i Sydamerika och sånt där. Så att... Ja, men det är också när man, om man tar hänsyn till som vi pratar om, någon slags privilegiesteg, eller vad, det finns ju liksom mätverktyg för det. Men att så här, okej, om vi vita män generellt strukturellt är liksom högst upp i den här näringskedjan, eller vad man ska säga. Och då har vi hela den här, hela liksom teorin om tolkningsföreträde, att är du en vit man som Anton Magnusson till exempel är, då sparkar du ju bara neråt om du skriver liksom jävligt fraktfulla, hatiska texter, även om du gör det under pseudonym, kring vad du vill utsätta bebisar eller kvinnor eller rasifierade. Ja, jag ser verkligen inte att hans texter skulle... Jag tror att han har en bra tanke bakom det, men jag tror inte att... Jag tror att han behöver sätta sig ner och ha ett samtal med en människa som kan förklara för honom att det funkar inte så. Det enda du gör just nu är att bidra till mer, liksom till den här våldspyramiden. Det är lite som för väldigt många år sedan, alltså väldigt många år sedan, så använde jag N-ordet ganska ogenerat på nätet, på Twitter och så vidare. Inte så att jag kallade människor för det, för att jag förstod att det här är ett rasistiskt ord, det ska man aldrig säga till någon. Så jag skrev ut det, ungefär som du vet, inte rasist men faktiskt gör. Hallå, bla bla, ja, du vet. Och så hade jag skrivit något sådär. Vadå, du använde det som bara för att... För att påtala hur rasistiskt det var. Ja, men typ, aha, till okay, exempel, Sverigedemokraterna gick ut och sa att N-ordet är, det betyder, eller liksom N-ordet, det betyder svart. Det betyder en färg, det är en färg. Det är, liksom, det är inget rasistiskt med det ordet, du vet, den gamla vanliga. Så då skrev jag så här aggressivt, jag länkade till den och skrev liksom så här raljant på nätet att men jag tror jag ska köpa en N-ordet färgad soffa. Jag tror jag ska färga mitt hår N-ordet färgad. Men du skrev färgad. Ut ordet. Ja, jag skrev ut ordet. Och i efterhand, jag dör jag av skam samtidigt som jag skrattar åt hur jävla dum jag var när jag läser de här grejerna. Och jag fick det förklarat. Du hade ändå en god tanke. Jag hade en god tanke. Och det är lite som Anton. Jag kanske hade en jävligt god tanke, men it doesn't work that way. Det förstör bara och det bidrar bara till normaliseringen dels utav liksom det som man försöker
jobba emot. För jag gissar ju att Anton absolut inte tycker det är okej med pedofili. För jag läste någonstans att han tycker att han liksom så här vill synliggöra på hur absurt såna här grejer är. Men de som det tilltalar är ju de här tonåringarna som tycker att det är skitcoolt. Men plus också att det finns ingen ödmjukhet inför... Det säger ju någonting när 97%, 95 plus i alla fall, som reagerar väldigt, väldigt starkt när kvinnor framförallt lyfter det här som ett problem. Att säga, hallå, det här är kränkande, det här är, som du säger, det normaliserar, fortsätter romantisera, normalisera övergrepp och liksom våld mot kvinnor och barn, för det är vi som är absolut mest utsatta från män. Då är det liksom de här klassiska, det är nästan bara män som kommer in och tycker att man ett är humorbefriad, två inte har förstått liksom, du har inte förstått det konstnärliga uttrycket, du har ingen analys, alltså det är så här, de som aldrig har behövt oroa sig för att bli utsatta för de här sakerna han skriver låtar om. Det är klart som fan det är jätte liksom lätt för dem att bara, du måste ju ha distans till det här är bara de skämt. Fattar inte heller det konstnärliga uttrycket, de fattar inte, de tycker det är bara kul för knulla bebisar, vad roligt. Nej, men då får man ju ta liksom en djupare diskussion, så vad är konst, och det kan vi ju prata i, det har ju folk gjort innan oss, herregud, men också vad är humor, vad är konst, ja, vad liksom, är humor, vad är så här, vem når du, vad försöker du säga? Det finns ju ingen objektiv sanning. Däremot kan man ju prata om så här, kan man inte ens motivera om man skrattar åt pedofilskämt. Alltså man kan ju dra pedofilskämt på olika sätt, men om du skrattar åt rasistiska skämt eller homofoba skämt eller liksom blondinskämt då, om man ska vara lite mer harmlös, då tycker jag att det ligger ändå i vuxna människors ansvar på något vis att kunna motivera vad det är som är så jävla kul. Ja, alltså jag märkte saker med roligt? Ju mer analytisk jag blir och ju mer liksom jag förstår saker, att förr så här, det har jag och Oskar pratat väldigt mycket om, att förr kunde man tycka så mycket olika så här komedier, men typ jag älskade Family Guy förut. Jag och Oskar brukar så binge-kolla på Family Guy. Mm. Och det är väldigt mycket rasistiska skämt, det är sexistiska skämt, det är fat shame, alltså det är väldigt mycket liksom, och jag kan absolut skämta om feta kroppar också nu. Jag har ju tolkningsföreträde, så jag känner att jag får skratta åt mig själv och jag skämtar om greker och sånt där. Och jag kan väl dra till ett sexistiskt skämt genom i slutna rum. Men vi upptäckte för ett tag sedan att shit, vi tycker inte det här är kul längre. Vi har försökt att titta, så bara, men gud, det är ju bara varenda så här skämt som man förut tyckte var så här, oj, det där var lite förbjudet. Så bara sitter man liksom, man skrattar inte längre, för det är inte ens kul. Det är inte det att man blir jätteupprörd, för man förstår ju att de försöker vara satiriska, för det är ju en satir också. Men det blir så här. Jag tror att program som Family Guy tilltalar inte intellektuella människor som, och samma sak med Antons texter där, det tilltalar inte intellektuella människor som har en analys, därför att den analysen som man har då omöjliggör att det blir roligt. Det tilltalar människor som inte förstår att det är fucked up att vara rasist. Det tilltalar människor som kanske har de här tankarna själv. Mm. Och då blir det så här, för jag menar, alla bär ju på olika liksom föreställningar och sånt, har ju även jag gjort. Och ju mer smartare man blir, liksom, eller så här, mer utbildad snarare, desto mindre roligt blir det. Och jag tycker visst, man kan skämta om allting, men då, det beror lite på vilken position man är. Att om man till exempel som, förlåt, jag kommer inte ihåg vad han heter. Heter han Jens, som är CP-skadad? Jesper Odelberg. Jesper, så heter han. Förlåt. Förlåt, Jesper. Ja, men han är väl mer politiskt aktiv nu. Jag vet inte om han är ute och skämtar så mycket längre. Nej, så, men han började så. Och jag är ju lite efter min tid, för att jag är fortfarande kvar i 90-talet någonstans. men han skämtade väldigt mycket om liksom, att vara... Han skämtar om sig själv. Precis. Så att han är i den positionen, precis som att jag och andra tjocka kvinnor kan, eller tjocka människor kan skämta om att vara tjock. Sen kan man ju fråga, jag tänker till exempel på, heter hon Marika? Jag är så jävla självupptaget, så kommer jag att folk heter. Vem? Hon är svart, hon är komiker. Och hon har Marika Karlsson. Precis, och jag tänker inte uttala hennes show, men hon har en show som heter N-ordets uppväxt, va? Ja, ja. Och hon fick ju kritik av andra svarta, japp, för det. Därför att grejen är så här att ofta när så här svarta går och ställer sig på scen, det gäller också andra komiker, och där har jag också börjat säga att jag kan inte skratta längre även om det är kul, även om det är så lite kul, därför att man sätter skrattet i halsen. Att när svarta, eller när tjocka, eller liksom så här, nu likställde jag inte de grupperna, men du vet, utsatta grupper, alltså personer med olika funktionshinder och variationer och så, ställer sig på scen och skämtar, så gör de det oftast inför en normativ publik. När Marika ställer sig på scen så är mestadelen av publiken vit. När en tjock person ställer sig på scen så är publiken för det mesta smal. Så att när de skämtar och de andra skrattar, så är det liksom, det blir inte en jämställd relation. Det är jättesvårt att förklara det här kortfattat, men det blir inte en jämställd, nej, relation, utan de skrattar åt henne, inte med henne. Nej, plus att det är ju humor i Sverige är ju, stand-up är ju väldigt nytt om man jämför med England, USA och så vidare. Och den scenen är, jag var med i en dokumentär nu som kom i höstas som handlar om svensk stand-up. För jag åkte till New York och gick en kurs och höll på med stand-up där, och det var jättekul och utmanande och så. Så jag var bara med en liten snutt, men
hela den dokumentären skulle ju liksom säga, åh, så här föddes svensk standup. Och när man tittar på den, jag tror fortfarande den ligger på SVT Play, så slås man ju av hur ung svensk standup är och fortfarande hur endimensionell den är. Alltså så här, ja, slängde i brunnen på slutet på 80, början på 90-talet. Det var ju liksom den enda kvinnan som fick vara med var ju Babben Larsson i stort sett. Det var kanske någon mer. Och, eller de var ju några stycken, men hon var liksom den som fick mest uppmärksamhet. Hon drev ju enbart med, alltså hon drog ju väldigt nedvärderande skämt om sig själv och sin kropp, att hon var tjock, att hon hade en konstig dialekt, att hon ja, satte sig på folk som inte fick luft typ för att hon var tjock. Och folk bara och det är ju fortfarande det som förväntas av, om vad ska vi säga, folk som avviker från normen. Det är så här, jag ska bli stand-up-komiker. Vad i mig själv, vad hos mig kan jag häckla? Men där är också en diskussion så här, är det skillnad på att häckla sig själv till vilken grad, eller att man är liksom självsatirisk och så här. Alltså jag, som sagt, jag tror att dels beror det på publiken, men också så här, men de häcklar ju alla andra, de häcklar ju sällan sig själv. Det är därför jag gillar Louis C.K. och obs, jag vet att han är en jävla sexualförövare. Men tidigare, men han är så, alltså, men han har ju ändå jo, men han häcklar ju den vita mannen, ja, och jag kan känna igen väldigt mycket det han säger, men annars generellt så är det så här, det hänger på publiken. För häromdagen så här, alltså satt jag och chattade med liksom mina ap-admins och i gruppen på Facebook, ja, skulle jag säga. Precis. Och vi är tre stycken där som är väldigt, väldigt feta. En är lite smårund, men ja. Och då skämtade vi, eller de drev med mig, för att de tyckte att jag såg så jävla rolig ut när jag badade, för jag hade postat någon bild på mig när jag badade. Ja, men just det, du ser ut som du höll på att dö. Ja, dödsryck, men det var drunkningsbild, det var typ kallt. Ja, jag såg den, tänkte, jag skriver inget, tror jag, skit. Nej, men så, och så skrev jag så här, men jag håller på att kämpa, och då svarade en av tjejerna där så här, Anna, som liksom, hon är ju väldigt fet, hon bara, men snälla sluta ljuga, vet ju att du letar efter gifflarna. Och det är en sån här liksom banter som vi två som är tjocka kvinnor kan ha mellan varandra. Nu la jag ut en typ liksom public display, för att jag har lite självdistans och tyckte det var kul, men där blir det liksom en helt annan sak, att jag tycker att man kan absolut skämta om saker när man liksom gör det i rätt sammanhang. Alla sammanhang är inte bra sammanhang, och att skämta liksom på andra gruppers bekostnad, det är liksom, jag kan inte se någon poäng med det överhuvudtaget, jag förstår inte humorn. Vi tänker att vi kan göra ett avsnitt på 2 timmar här nu, men vi ska avrunda lite, så tänk, ja, så vi får fortsätta sammanfatta. Ja, precis, ni får lyssna så här. Nästa gång, vi får göra som en sån här följdång. Sammanfattningsvis så är det väl det som skaver mest i mig är att män som kallar sig komiker, satiriker, ja, i den, konstnärer i den follan, de har ju ofta, och deras liksom fans som också ofta är män, har ju ingen direkt jättebank av självinsikt där man liksom, för att utvecklas som konstnär, oavsett vilken typ av konst man gör, så måste det finnas en självreflektion och självkritik, tänker jag. Att så här, det där skämtet jag drog för 3 år sedan, jag kanske inte ska dra det idag. Det kanske inte håller längre. Jag kanske har omvärderat eller blivit bättre eller smartare eller mer analytisk. Och så här. Men det känns inte som att det finns. Utan generellt så är det mer så här, min rätt att få säga vad fan jag vill. Ingen ska få säga emot, för då är de en lättkränkt fitta. Och liksom, det är också så här Alex Schulman-logiken, att man ska kunna säga precis vad som helst och vara jätteelak, men om någon säger någonting kritiskt till dig eller om dig, framförallt någon som har lite makt och lite plattform, jävlar vad lättkränkta de är själva då, och är så här, då ska det liksom, då ska man hamna på den svarta listan och så ska det bli hämnd och blodet ska flyta ungefär. Men du själv, jag säger inte att den här Mr. Cool Anton Magnusson förtjänar dödshot, absolut inte, men om han skriver låter om att liksom döda människor eller stympa, våldta, det kanske inte är jättekonstigt att det finns en viss klick människor som svarar med samma mynt. Alltså jag tycker att när det gäller kritiken mot honom, så tycker jag den är jättebra kritiken. Vi behöver bli dock bättre även i feministiska kretsar på att skilja på liksom hur man framför kritiken, att rikta den mot det han gör. Nu, jag har sett väldigt mycket skit i flödet som jag absolut inte kan skriva under på, där han som person har dissekerat och nästan utmålat som en pedofil. Det är såklart. Ja, och då blir det liksom, och då faller ju våran kritik platt också. För att men blir starka så här, reaktioner kommer ju människor få. Det är absolut. Vi har så pass många, så här, 100 våldtäkter om dagen i Sverige, då räknar man lågt, för då räknar man inte liksom andra sexualbrott än just våldtäkt. Så många som har blivit utsatta som barn. Det är klart att det här väcker väldigt starka känslor. Men det är inte sagt att man har rätt att dödshota någon eller liksom gå över alla gränser och kontakta någons familj eller någonting. Men man får ju sätta saker lite i perspektiv. Att så här, om du skriver ett väldigt sakligt inlägg om, ja men fan, du har fått dödshot för att du har skrivit om att män kör bil dåligt. Ja men du vet, så här, på riktigt.
Om han då får dödshot för att han säger att han ska våldta spädbarn. Det är liksom, jag säger inte att det är okej för det, men det kanske är en lite mer berättigad reaktion. Men det var det jag menar med att han är inte Dan Park. Att Dan Park får dödshot, det tycker jag liksom inte är konstigt, eftersom att han själv uppmanar, på riktigt liksom uppmanar hatbrott, medan Anton tror jag mest har trampat i klaveret och är lite, ja, och jag tycker synd om honom att han, om han nu mår dåligt. Så jag har ju inte pratat med honom själv, jag har inte sett liksom någon direkt respons från honom, men det är klart det inte är kul att hamna i ett drev, det vet vi ju både du och jag. Verkligen. Nej, jag är ganska känslig för sådana grejer, så att jag är ofta så här: åh shit, nu vart det lite väl dålig stämning, nu vart det inte bara kritik. Nej, men också det här om de som menar att man ska skilja på sak och person vad gäller konstnärliga verk, då måste det gå åt andra hållet också, att man skiljer på om kritiken är väldigt hård men ändå saklig, att man pratar om det här liksom har du sagt, det här är vad du står för, det här är bakgrundsfaktan. Det är ju inte samma sak som att säga att någon borde dö eller att någon liksom borde spärras in på institution eller lobotomier. Alltså det är olika saker. Nej, men det är väl lite det som är problemet, även oavsett när det är vi som får kritik eller när han får kritik, att inom alla kretsar eller väl så, att folk tar det så personligt att de har svårt att skilja. För jag tycker inte heller man ska skilja på sak och person. Jag menar, sak säger väldigt mycket om vad du är för slags person. Men det är inte alltid, alltså, som sagt, jag tror att där handlar det om klumpighet, medan i Dan Parks fall så handlar det om han är en vidrig människa. Ja, men jag tänker på den här Makodi Linde också, vet du vem det är? Han, ja, är ju själv, yep, rasifierad konstnär, ja, som har gjort, han gjorde en tårta för några år sedan som dåvarande kulturministern skar i, som alltså föreställde en svart person, alltså en byst av en svart, jag kommer inte ihåg om det var en kvinna eller man, men kvinna, ja, som då blev en sån här, skrattade för att det här var så jävla absurd. Han låg väl typ i tårtan eller under, jag, ja, han var huvudet och han låg och skrek, och jag kan tycka det är så här briljant satir i att för att det var en vit kvinna som skar i underlivet på den här, att det var så här liksom för att en lyfta könsstympning, vitas övergrepp på svarta. Så att själva den tårtan, nu har inte jag tolkat för det, jag tycker att den var briljant på det sättet. Sen har jag tagit del av andra grejer som han har gjort, och jag tänker inte ta ifrån honom hans liksom upplevelse. Han, som sagt, jag tycker att all konst ska få finnas, även hans. Däremot så tycker jag, precis som kritiken mot honom är, att han är väldigt, dels privilegierad för han är light-skinned, och jag tror att han har en vit förälder också. Och att han, när han liksom får synas i media och sånt där, med och använder också N-ordet, för hans utställning heter N-ordet kungs återkomst, tror jag. Just det. Så far faktiskt människor illa. Det betyder inte att jag tycker att han ska sluta göra sin konst. Liksom. Mm. Men, oh, nej, men det är fan, det är sånt jävla långt ämne. Det här är ett långt ämne, men vi har i alla fall, vi har sagt någonting. Det blir väl ganska långt avsnitt. Jag tycker inte att vi har kommit fram till någonting riktigt, nej, men vi har kanske väckt lite tankar hos er. Det är det viktigaste. Och fortsätt skriva till oss och önska bonusämnen, eller vanliga ämnen också, på vår Instagram framförallt. Tack för att du har lyssnat. Vi hörs snart. Tack så jättemycket. Hej då.